Vi börjar prata direkt om dina år i Nordamerika såklart. Mm. Vart det ett speciellt stopp på den här säsongen, men du har 3 år då att se tillbaka på. Hur har det varit? Nej, det har varit extremt kul och jag trivs väldigt bra där borta. Jag menar, det är ju rätt två rätt bra städer där, både i AHL som är i San Diego. Det är ju, ja, det är som på semester i princip ju. Likaså Anaheim, det är ju alltid varmt och skönt. Så vi trivs jättebra och hockeyn har varit rolig också. Det är rolig hockey och det är bra organisation också. Så jag har varit supernöjd under dessa 3 år. Hockeymässigt då, vad skulle du säga har hänt med dig från den dagen du kom dit till idag? Ja, jag vet inte. Det känns som att man har blivit lite... inte så valpig om man kan säga så. Det känns som att man har blivit lite mer... ja, men rejäl i grejerna typ. Och lite så, om man vågar ta för sig lite och sån här. Det är ju rätt stor skillnad om man tänker på hur hockeyn är här hemma i Sverige. Så, men... nej, jag skulle ändå säga att det är väl det största som har... det är väl ändå det största som har förändrats. Du har ju även såklart kommit över dit i tidig ålder. Hur var det att flytta över till USA och ny kultur? Nej, men det var ju lite... Det var ändå rätt lugnt så. Jag menar, jag flyttade till Göteborg när jag var 16 tror jag, någonting sånt, och bodde själv och så, och det funkade bra. Och sen, det är klart, det var ju lite annorlunda med språket och så, men ja, jag hade lite tur. Jag var ju med Marcus Pettersson där, och en svensk som vi hade, så vi hängde ju rätt mycket liksom hela tiden, så, och det underlättade i alla fall första året. Och sen, ja, man kom in i grejen också i snacket där, så skulle jag ändå säga att det var hyfsat lätt. Ja. Har du lärt dig surfa ännu? Jag har inte gjort det. Nästan alla i laget, det är många som kör rätt ofta, men jag har inte vågat mig ut på havet riktigt. Så får se om det kommer. Jag kan bada till havet om jag ska vara ärlig. Det har mest blivit i pool. Jag tror Sam Carrick är ute väldigt mycket och kör. Jag tror han är rätt bra på det. Kör väldigt mycket och så, men det ser ju rätt svårt ut, men det var kul att testa, absolut. Hur ser ditt upplägg ut här nu då på sommartid när du är hemma? Du bor ju förstås då i Göteborg på sommaren. Mm. Hur ser upplägget ut med träning och hela den biten? Vi kör med Christian Skarpågen, heter han, fystränare. Så vi kör med han 4 gånger i veckan, och så har vi ofta, oftast onsdagar som vi har, alltså vid keget, och då brukar vi vara här nere i borgen eller göra någonting annat. Så det är väl så det ser ut, och försöker väl vara på is lite också som vi var idag liksom. Hålla igång det typ, och nu blir det lite speciellt i år på grund av hur det ser ut. Och man vet inte riktigt vad som händer heller, så man försöker väl bara hålla igång grejerna och försöker bli starkare liksom. Hur ser du på kontraktsläget då förstås? Du har ju ett utgående här nu efter 3 år med Anaheims organisation. Ja. Nej, men det är förväntansfullt. Det blir kul att se vad som händer. Det är svårt att säga lite så, man vet inte riktigt hur tankarna går där borta. Men som jag sa innan, jag trivs jättebra och tjejen trivs jättebra där borta. Så det är, om vi hade fått vara kvar så vill vi gärna det. Det hade varit kul att få förlänga, absolut. När hoppas du att någonting ska vara klart då? För jag förstår ju att i de här tiderna så det har ju försvårat saker och ting. Ja, absolut. Nej, det är klart man så snabbt som möjligt hade man ju velat. Det är ju liksom rätt skönt att ha det klart, men samtidigt så det får ta den tid, det tar lite så. Det som du säger, det blir ju lite speciellt nu på grund av corona och så. Så det kan ta lite längre tid än vad det brukar göra. Men... så snart som möjligt hade det varit skönt, men samtidigt så får man bara vänta och se.